Olle, 66. Bertel, 2. Varför spelar ni bingo? Det är tidsfördriv. Ja, och hur är det med dig? Jag har spelat så länge jag har bott här och det har varit olika som har dragit det här bingo sen på olika sätt. Att det är trevlig underhållning. Brukar ni vinna det ofta? Nej, inte oftare än någon annan heller. Det är tur med det här spelet. Alltså, du kan inte spela utan det är fråga om tur det här. Vet du vad du får för kort och så vidare. Så att... Brukar du vinna det ofta? Nej. Ibland ändå. Några godisar hade du fått. Och vad är det helt bästa med bingo? Följa med att man ännu kan koncentrera sig på att svara rätt. Vet du att man... Jag tycker att det är bra hjärngymnastik. Ja. Vad tycker du är bästa? Jo, jag instämmer. Bingon håller på att dö ut. Många hallar håller på att stänga. Men till exempel i Rastila ordnas det bara bingo. Och på kommande är också en annan sorts bingo. Nämligen Rottanaama Bissebingo. Vad är Bissebingo? Rottanaama Bissebingo är ett koncept som vi börjar med. Det började med det 2012 i Karisi Club Aderton och håll på i 27 veckor i sträck ordnade. Efter det tog det sen här till Helsingfors som jag gjorde ihop tillsammans med Turro och Hanna Rottanaama klubbi. Och det blev sen Rottanaama Bissebingos tillsammans. Och det är alltså idén att man spelar bingo, vinner bisse. Yes. Och hur spelar man det? Är det helt vanlig bingo egentligen annars? Man bara vinner bisse eller hur går det till? Det är helt vanlig bingo. Man har en lapp som är uppdelad i 3 olika rutor, 75 olika nummer. Och man ska ha en rad vågrätt eller lodrätt. Första vinner en rad, sen 2 rader, 3 rader, 4 rader och sen en hel ruta till sist. Och däremellan drar vi alla roliga skämt och så vidare. Dricka bisse och skålar så mycket som möjligt. Yes. Varifrån har det här idén då kommit? Hur kom ni på en idé att börja det här? Det här själva konceptet bissebingo är ingenting nytt. Det har jag inte hittat på det själv heller. Utan det var någon gång när jag flyttade till Helsingfors 2007-2006. Så då gick jag helt random in på en bar och där råkade de för tillfället ha bissebingo. Vilket då inte samma det här spektakel som vi, utan det var en gammal mumma som satt med en maskin och när man vann fick man en drinkbiljett. Så det är lite från det som vi har utvecklat det sen. Så det var då jag kom på hela den här idén att det skulle vara roligt att arrangera, men att spela egen musik och göra lite egen juttu av det. Hur ofta har ni det? Nu för tillfället har vi en kort paus, en 2-3 månaders paus, men vi förr i tiden när vi var på vår peak förra året så hade vi mellan en 4 och 10 bingon i månaden. Ordnar ni sen några andra temabingon annat än det här bissebingo? Vi har haft limobingo också på olika på så här ungdomsgårdar som har varit promotion för olika festivaler. Så vi har haft limobingo, sen har vi haft pizzabingo och så har vi haft hotdogbingo. Bingo huudettu! Tuokaa lappu juontajalle!